Nu så laddade. Oh. Hello Kenny! Dubai, here we come! Inte så panel. Vad händer i Millwall? Oh, vad händer i Millwall? Ni är på väg ut ur Championship. Nej, ta det lugnt, Leeds boy. Ta det lugnt. Ja, men Millwall, ni är ju på väg ut. Nu lånar ni ni lånar in någon nisse från Leeds. Michael Tong. Vi har Josh Højfeldt nu. Jaja. Han fixar allt. Ni blev av med Mattias Ranegi och sen så fick ni in Josh Højfeldt. Nej, men he's gone. Ranegi is gone, I know. China. Kenny. Yes. Kan du hålla en sekund så ska vi få breaking news. Mats Gren, IFK Göteborgs sportchef, säger precis till GT att Vibe inte kommer att flytta till England under det här fönstret. Så det ser ut som att han stannar i IFK Göteborg. Hör du det, Kenny? Konkurrenten behåller alltså skyttekungen. Lasse Vibe stannar i IFK. Jag hoppas han flyttar. Ja, men det gör han inte. Han blir kvar detta transferfönstret i alla fall. Ja, okej. Då kan ni glömma SM-guld. Vi har backlinjen i alla fall, så det är bra. Ni kan glömma SM-guld. Hörde du det? Han sa att de har kvar backlinjen. Ja. Liten känga, det gillar vi. Ja. Vad är du förvånad att ni har behållit Bahoui? En gång till. Är du förvånad att Nabil Bahoui är kvar i AIK? Ja, jag är glad för det. Jätteglad. Ja, det fattar jag att du är glad. Men är du förvånad? Surprised? Han har en fantastisk år förut och kom i landslaget och alla grejer. Och det är många intresse från många klubb. Så klart, det är lite chock när så många andra flyttar. Men som jag säger, vi är nöjda. Han är fortfarande här. Hur känns det annars i AIK? Ni har ju sålt en del spelare. Jag menar, Celso Borges försvann. Alexander Milosevic försvann. Känner du att ni fortfarande har ett tillräckligt bra lag för att utmana? Ja, vi är bra. Vi är bra. Vi har bra laget. Vi har bra stämning. Vi har Patrik Kågren här som... Han har hans önskar på... Fixa håret. Och ska han ut nu? Hallå. Är det träningsläger eller vad är det? Är det sån riktig brittisk, är det brittisk träningsläger? Är det Leicester i La Manga? Ja. Brandsläckare? Ja, det är La Manga. Jag kan visa lite hotellet om du vill. Ja, vi vill gärna se hur ni lever. Är det fan kamera? Lever ni i lyx eller? Ja. Ja, vi har Nils Erik Johansson här någonstans. Och där ligger Bayern-miljonerna. Åh, herregud. Han fick höra om Lasse Vibe, precis. Han missar hans familj mycket. Det är så han hanterar. Vi har Panos som alltid gör det. Åh, jävlar! 1002, 1003. Han är bra. Ja, en bra träning. Ja, så det är mycket grejer som händer här. Vi har det väldigt, väldigt mysigt. Vad tror du om säsongen då? Tar ni SM-guld? Ja, vi kämpar för det såklart. Vi är AIK, så vi alltid kämpar för SM-guld. Så vi ser vad händer. Men så långt det känns bra. Just det. Och hur har nyförvärven sett ut på träningarna nu då som ni har fått in? Ja, vi har ganska många. Alla ser bra ut. Även Dixon? Vi har lite... Va? Ser Dixon bra ut? Ja, han är på gång. Han är absolut på gång. Bra kvalitet, spelar Premier League många år och precis vad vi behöver i mitt. Så det är inte för länge sedan han spelade i Premier League? Förlåt? Ja, det var ju rätt många år sedan han spelade i Premier League. Ja, men Championship är ingen dålig league också. Ja, där spelar ju Millwall, då vet du, det är skit. Leeds ain't played so many times in the Premier League recently either, mate. No, so. I know.
Vi har härligt lite tugg här mellan PV och Lund. Ja, men det är så. Millwall och Leeds, det är inga goda vänner. Nej. Har det hänt några skandaler på träningsläget? Det vet vi att det alltid gör. Någonting som du kan breaka för oss? Skandal. Inte så långt, nej. Men vi kommer tillbaka med den. Ja, det kan ni göra. Du kan höra av dig. Jag såg att du hade fått några speciella benskydd. En gång till. Förlåt, det är jättedåligt. Du hade fått några speciella benskydd. Ja, jag fick från en fan förut. Ja. Fantastiskt. Ellen heter hon. Ja, man ser det i snabblösningen. Vi kan ta upp det sen. Något lite AIK. AIK Kenny Pavey England, och så stod det någonting. Oh Kenny Pavey, you are the love of my life. I'll let you shag my wife. Ja, det är ju härligt. Det är ju sånt man vill ha på benskyddet, Kenny. Ja, men it's nice. The other side is nice as well with the Millwall and the IK badge together. So. Yeah. Two it's lions. Nice. Ah, it's nice. Ah, it's great. Så klart jag har dem varje match, så det är nice. Ja, härligt. Vi får tacka för oss, eller tacka för dig kanske. Tacka för titeln. Härligt att du var med oss, och det var härligt att se också vad alltid från Nils-Erik Johansson till vem det nu än var höll på med. Per Karlsson. Per Karlsson. Han gjorde armhävningar. Ja. Du är välkomna. Ja, ni får ha ett fantastiskt träningsläge, så får vi hoppas att ni kan vara med och utmana om guldet den här säsongen. Jag hoppas det. Tack så mycket. Hej. Ha det bra.